Okej, jag ska aldrig snacka om teknologi, för det fungerar inte. Det visade sig då att batteriet var så lågt att det inte var det hela påläsningen. Så det jag har gjort är följande. Den delen som är lydlös ska vi ta och lägga en ny version av. Och så snart den ligger före så ska jag få tillbakemelding. Men jag vet inte när lyden försvant, men nu ska jag förklara och starta på igen på det aktuella tidpunktet. Men det här kan man i alla fall starta med, vi ska ut. Så det jag gör för jag går är att sörja för att den här mikrofonen står så långt ner i att han har kontakt med batteriladaren och blir laddad upp igen. Men det är inte lika problem, det blir mitt eventuellt nästa gång. Okej. Så det man sa för pausen då, antingen det var lyd eller inte, är att det är viktiga kulturella forskjeller mellan de olika land. Och vi kan ta ett par döme på det. Och det enklaste döme är då att så säga att sälja norske offshore-fartøy i Norge liknar nog Brasil. Och när Norge startade med att bygga sina offshore-fartøy på mitten av 70-talet utöver, så var det så att det norska markedet var först och främst reserverat för norske sällskap. Den norske staten stod för viktiga leiteoppgave och utbyggingsoppgave efter 1987 och hade som uttalt mål att det skulle vara norska leveranser med. Och hvis du spör en informationschef för Statoil eller för sällskap som jobbar på norsk sockel, så brukte de standardisering och certifiering till att sikra sig norska sällskap. Och en del av leveransen måtte nödvändigtvis vara lokal, så det betydde rätt och slett att de visste postnumret de skulle hänvända sig till när de ville ha bestämte tjänste eller bara de trängde för att driva oljeleiting offshore. Så det är det ena. I Brasil så är det kraven nu att det ska vara brasilianare involverat. Det är mer komplicerat än att det skulle vara norrmän. För det som skedde med norsk offshore eller folk tillsatt på offshore från Norge var att de sökte och blev hämtade in av utländska sällskap och fungerade. Så det finns inget krav om att det måste vara norska, de som jobbar där, men sällskapet ska vara. Så det är den ena. Hvis du ska handla i India så kan du få PC och sånt, men det är inte säkert att du vill köpa det på samma måte som du köper i Japan eller Ryssland. Så att kvart enkelt land har sitt eget kanalsystem, så gör det att det är en kultur för måten att operera i det marknaden på. Och det är därför jag har en viss sans för att om du inte köper upp lokala aktörer, så slår du dig samman med lokala aktörer för att kunna sikra dig att du klarar att överleva i ett nytt marknad som du etablerar i. För det är inte lika. Men det som Godot säger, de tre länder som han ser på är Kina, Japan och Indien. I Kina så är det så att omsättningen föregår i varucenter i byar och det stora center med lokala leverantörer. I Japan är det långt fler kanaler att välja i. Det är mycket mer differentierat eller varierat om du vill än det är i Kina. När du kommer till Indien, det ska vara stor i India, men det ska man rätta för en passande anledning, är det mer oformella kanaler. Det är långt mindre regulering. Det är stort sett sån innanför en delstat, så att staten griper väldigt lite in. Och i motsättning till Kina så är det staten som äger sällskapet. Det är andra aktörer som är inne. Så det ser helt klara forskjeller, men alla tre, det är inte så att det ena liknar andra. Tvärtom. Det som kännetecknar Japan i tillägg var ju att de hade en ekonomi som var bombad
forholdsvis mye sammen etter 2. verdenskrig. Noen mener i etterkant at det var like greit, for det betydde at de kunne etablere seg med nye bedrifter og for å lage en ny teknologi. Og det som kanskje den største forandringen som skjedde, er jo at japanske selskap startet å lage kopier av europeiske biler, og er nå en av de dominerende produsentene av biler, for eksempel. Så det er kanskje den største forskjellen. At Japan kopierte de, de gjør nok sannsynligvis mye av det samme i Kina, men på et helt annet grunnlag, i og med at i Japan så var det private aktører, mens i Kina så er det staten som var den viktige aktøren, og i alle fall frem til 1979. Men ellers er trenden quick response logistics, så heter det på norsk, supply chain management, som det er kjent med, å velge strategiske allianser, altså det betyr rett og slett at du har tenkt å satse langsiktig, går inn i et land, og du klarer ikke å drive prosessen alene, og så skaffer du allianser, andre bedrifter, flere, eller partnere, en bedrift eller en aktør, og så er e-handel veksende. I gamle dager, da jeg begynte på Høgskolen i Molde, så kunne jeg gå ned i Storgata og kjøpe en flybillett hos Bråten, som da var det andre norske flyselskapet, betale for den og gå med billetten ut. I dag eksisterer ikke Bråten, men det finnes Norwegian, og jeg har til dags dato enda ikke sett noen Norwegian-agent i noen norsk by. Mesteparten av de billetterne som jeg kjøper hos Norwegian, kjøper på nett. Og det, til og med jeg klarer det, så er det klart at det er mange andre som gjør det samme, så færre og færre bruker fysisk kontakt med de selskapene de kjøper sine varer hos. Grunnen til at vi bruker nett er jo at du sannsynligvis finner det tilbud du absolutt er mest fornøyd med, og i tillegg sannsynligvis det som koster det minst hvis målet er å få det billigst mulig. Men det betyr at et selskap kan velge distribusjonskanaler. Den kan være ekstensiv. Det betyr at det er en ikke intensiv. Intensiv betyr at du sprer deg over hele spektret. Ekstensiv betyr at du konsentrerer deg. Og selektiv betyr at du har litt lite utvalg. Så distribusjon som er intensiv vil jo si at du sprer den gjennom, la oss si, kjøpesenter. Det er mange kunder du når. Når du sprer kunnskapen, så vil du sende den via fjernsynet, eller TV, så det heter det. Sånn at du ser reklamen for det produktet du skal ha på i masse media, og du kan kjøpe den da i et senter. Hvis det er selektiv eller ekstensiv, så betyr det at hvis du skal kjøpe, og det er mest typisk i Storbritannia, i gamle dager, da kjøpte de noe som heter plate, så kjøpte de musikk, CD-er, med bilder og sånn. Det var sånn at i Storbritannia så måtte du gå inn i en bestemt butikk hvis du skulle kjøpe en bestemt type musikk, for den var selvt av et bestemt merke. HMV, som det sikkert ikke bruker mye i dag, men det var jo den klassiske, His Master Voice, som hadde disse her svære 78-platen som kunne knuses hvis de datt på gulvet. Den er ett selskap som distribuerer sin egen musikk, og sånn var det med alle merker. Så da er det sånn at de veler sin egen kanal og plukker ut sitt eget distribusjonsnett. Grunnen til at den sannsynligvis vil ha en platebutikk i Norge, mens han i Storbritannien har en HMV-platebutikk, er da at det er kunder som kjøper dette her, vil ha ett produkt musikk, men det er for få kunder til å ha sin egen butikk. Altså kan ikke du tilby kunderne dine den service du har, hvis du selger det som en helt spesiell butikk i Norge, for det er for få som handler av.
Så kravet till att kunden ska få service betyder att de har blandat det samman med alla andra. Och så får du heller lära upp dig som säljer till att ta vara på ditt produkt och kunna nog om produktkarakteristika till att kunna sälja det. Men det som är dömen som brukar lite tid på då är det blomsterdömen som Gunnar diskuterar. Som jag säger, han ser nog i det amerikanska marknaden, så han koncentrerar sig om vad som kännetecknar amerikanska. Men i Europa så var det sånt att Holland dominerade omsättning av blomster och först och främst av tulipaner. Det som sker efter kvart är ju då att blomster bör du köpa som färskvara. Jag vet inte om du någon gång har prövt att ge mor eller bestemor blomster på gebursdag som har varit vissna och sånt. Det går an ifölje Preussen, men det normala vill vara att det vill köpa. Så blomster är ett exempel på färskvara. Grunden till att Holland dominerat i Europa var att avstånden från Holland till de olika marknaderna runt om i Europa var inte så stor, så du klarade att ta vara på blomstern som färskvara. Men det kräver ju att du har en teknologi som hällde blomstern kölig nog under transport så att de kan blomstra ut och vissna. Så utveckling av teknologi har gjort att det har varit lättare. Mer och mer av blomsterproduktion är massaproducerat. Det var ju i Holland då, men det går ju an att massaproducera blomster andra platser än i Holland. Så då förde det till att han fick omsättning av blomster som gick ifrån att vara specialbutiker till att bli kedjebutiker. Så Mästergrön och Plantagen är ett exempel på sådana kedjor som blir etablerat. Det som är fördelen med blomster är ju att i förhåll till väkt så har det en hög värde. Den här väger cirka en tredjedels kilo. Och jag tror du kan direkt från 10 rosor som väger omtrent och samma. Den här kostar i kantina på högskolan 10 kronor, det är billigare i butiken. Hvis du säljer 10 rosor så kan du glatt få i alla fall 10 gånger så mycket för det. Så det kan säga att blomster är i lätt vara så kan ha hög värde hvis du transporterar. Och då väljer du lufttransport. Och det som var fördelen med blomster och när det blev etablerat produktion av blomster inte i Holland men i Kenya var ju att folk flög till och från Kenya med fly. Men det var inte så att det flög lika många till Kenya som hem igen från Kenya. Det betyder att flygsällskap som var ute och flög hade ledig plats. Och hvis du går långt och tillbaka och spör bestemor så har hon säkert kombiruten som var på Västlandet, hvis det var och är från Västlandet. Det vill säga att bussen hade två delar. En del där satt passagerare främst och en del bak där hade gods. På fly så är det enklare. Där kan det vara så att du bara kastar ut sete hvis det inte är folk som ska sitta i. Och då har du plötsligt plats till att frakta varor. I Molde så fick med postflyet så betydde det rätt och slett att ska posten vara färsk så man kommer fram fortast möjligt. Och det förflög den med också ett postflyet. Men postflyet blev inte fyllt av post så där snudde de på det och så följde de upp postflyet med passagerare och plötsligt hade de ett sent flytillbåd till Molde. När det gällde blomster från Kenya så var det den andra vägen. Folk flög till Kenya. Hem igen så fick flygsällskap problem att fylla passagersätet, kastade ut och hyrde heller in på blomster. Massaproducerat i Kenya är mycket billigare än att göra det i Nederland. Inte minst av den enkla grunden att det är varmare i Kenya än det i Nederland. Det är nog regn i Kenya och Nederland, men i Nederland vill regnet vara ett problem, men i Kenya vill det vara enklare att hantera. Så luftbåren högvärdi med ny teknologi så tog vara på blomstern som var färska gjorde att du kunde producera de samma blomstren i Kenya som gjorde i Nederland. Så nu är det så att hvis du köper en bukett tulipaner och ger till bestemor som blir för alltid var ett 60 år imorgon så kan det vara blomster som är dyrka i Kenya, inte i
Vanylven, heller ikke i Holland, men altså i Kenya. Hvordan er det mulig, kort og godt, for at vi nå har laget til et transportsystem der du kan kjøle blomsterne underveks, så de helder seg? Er dette nytt? Nei da. Dette har vært lenge. I gamle dager, når vi kjøpte appelsiner til jul, så var jo ikke de sånne at de var plukket ferske og fraktet for tid. Nei, de var plukket i oktober, i beste fall. Og så ble de transportert fram til, fra, la oss si, Nord-Afrika eller Sør-Spania til Norge i løpet av en 14 dagers tre vekkens tid. Og når de kom til Norge da i slutten av november, så var det julefrukt som virket fersk, men selvsagt slett ikke gjerne. Det kjennetegnet dette systemet er at du ser under et merke, mest grønn, plantasjen eller hva det måtte hete. Grunnen til at du får det til er at du har laget i så kallet SCM-kjede som fungerer på den måten at du tar vare på verdien gjennom hele systemet, så blomsteren som er plukket i Kenya, la oss si i desember, kan du da gi til bestemor i morgen, som ser helt fersk ut, men han er altså minst en måned siden han er plukket. Så det som kjennetegner supply chain management nå er at det er mer lange distanser, vil dermed krysse grenser, så han i alle fall internasjonal, og Kenya i forhold til Europa, så er han global. Han krysser kontinent. Grunnen til at det er mulig, teknologien er bedre. Grunnen til at det er mulig er at teknologien tar vare på produkter så det framstår som ferskt, selv om det er alt annet enn ferskt i den forstand, at det ikke er nylig plukket. Men ferskt betyr rett og slett at det ser ut som det er ferskt. Og da er vi tilbake til den figuren som det kanskje ikke fikk forklart, men kan forklare senere, nemlig at mesteparten av det som skjer av handel i et land, det skjer lokalt, for det skal være ferskt. Det betyr ikke at det er produsert lokalt. Så blomstret du kjøper i dag, eller i morgen, er altså ikke produsert i Norge, men de er omsett i Norge, så handelen av de foregår i Norge. Og 60%, minst 60% av all handel som foregår i et land, foregår innlands av lokale aktører. Og det er det som har gjort med supply chain management, som gjør at omsetningen er lokal. Det kan godt være et norsk selskap som har skapt på rute når de i Japan sitter til bords for å ete sushi. Fisken, fisken i Norge, kan være laget te av norske selskap, blir flåget inn til Japan og servert som sushi. Det går, så vidt jeg vet, to store transportfly hver høst. Jeg er ikke helt sikker på om det er 25. oktober, men det kan du finne ut. Fra Frankrike til Japan. Og så kan du lure på hva i alle dager er det som gjør at du kan følge to store transportfly og flyge i en vei, nemlig til Japan, med et produkt der kunderne er villige til å betale for den ekstra transporten som det er, så gjør at de som forlater til Frankrike 25. oktober kommer til Japan 26. oktober, og da står det kunder i kø for å kjøpe dette produktet. Jo, det er jo selvsagt Bordeaux-vin, som er kanskje den dyreste vin du kan få på et japansk restaurant den 26. oktober, for det er den første av de. Og det de betaler for, det dekker glatt den kostnaden som er å frakte det fra Frankrike til Japan. Og det er ikke sånn at det er et fåtal kunder, nei, de følger opp to store transportfly, men det er sånn som frakter tropper og stridsvogner og hva det måtte være i store i hopetall for å komme dit. Og det er for at det er ferskvare i den forstand at det er ingen annen som har fått den bordeauxen før de får den i Japan. Den er helt rykende fersk. Og da er vi tilbake til postflyet. Hva var det postflyet flaug? Jo, det flaug aviser. For i gamle dager så trykte de alle aviser i Oslo, så flaug de for eksempel til Molde. Og ingen ville lese fredagsaviser på mandag, de ville lese fredagsaviser på fredag. Så da trykte de i Oslo på fredagskveld, flaug til Molde med et fly om kvelden, og så var det til salgs neste morgen. Her, vin er ferdig den 25. flyger han til Japan, og er fremme den 26. oktober om kvelden,
För det är ju tidsforskällor i tillägg. Så de flyger nog så att de landar mitt på dagen i Japan. Men de flesta som ska röra in, det ska de om kvällen i Japan. Och då når de det. Så det är det exemplet som visar att färskvara kan vara färskvara själv inte producerat lokalt. Blomsterdöme visar då alltså hur färskvara har ändrat för att vara holländska tulipaner till att bli kenianska tulipaner. Det som förr var bara holländska blev nu kenianskt producerat men säljt av bestämda märke och kedja. Så att hela konceptet har ändrat sig. Du vill inte fatta te. Visst inte hade stora mängder så måste det vara massaproducerat. Det måste vara så att det var färskt, alltså måste det ha flygtransport. Och det betyder att det är bara stora kedjor som är det. Så det har gett oss ett utvecklingssträck som ska komma lite att ända till flera gånger. Det är nämligen att fler och fler av marknaden dominerat av färre och större aktörer. Detta här är oljesällskap. Man skulle tro att oljesällskap som säljer bensin vill vara stark konkurrens om att få sälja. För bensin är ju stort sett sånt som de flesta köper minst en gång i veckan. Men det du hade på 70-talet var Seven Sisters, det vill säga du hade 7 stora oljesällskap. Nu är marknaden ända större och ända mer internationell. Nu är det kommit ner i 4. Så det är 7 stora har delvis slått sig samman och det är 4. Och det är typiskt för internationell logistik, det är att handeln blir mer och mer koncentrerad på ett fåtal sällskap som är större och större. Så det är mer handel, men inte nödvändigtvis fler aktörer som är involverade. Och så har han då lagat till 2 figurer för att förklara det han kallar trade-off. Det betyder då att hvis du ska ha ett produkt så måste du producera det, du måste lagra det eller beställa det och så måste du transportera det ifrån produktionsstaden till kunden. I den modellen som man visar är det då den ena är bilar som vi tar ut här och den andra är PC eller computer. Grunden till att de väljer 2 vitt forskjelliga mönster med hur många platser de ser ifrån och hur lång transport det kräver för att nå kunden är kort och gott för att värdien är lättare att ta vara på i en dyr transport för computerer. Så det betyder att det säljer sannsynligtvis ifrån ett fåtal utsagspunkt och heller väl att transportera till och från kunden. Bilar är omvänt. Bilar hiver upp på en lastbil och kör de fram. De kommer stort sett helt fram. I värsta fall så hiver de ombord på en båt och hvis inte han går på grund så går det fint och de flesta av dem går inte på grund. Så det är en massa transport där transporten är förhållandevis rimlig. Och det betyder att vi kan ha flera utsag spredd runt om. Så det är ett trade-off-mönster som det finns. Man kan se på, tror jag. Där är det. Där är exempel med computer produktion. Det du får då är att du har förhållandevis styr lagringskostnad. Transporten kostnaden avtäcker till kort och orderkostnaden är avtagande som det alltid är. Denna har det säkert sett i logistik för, men det nya är då att det nu har plötat på transportkostnaden. Lägg märke till att ingen av tillpassningarna är ett försök på att minimera kostnaderna. Då hade vi den här. Yes. Så det finns billigare transportlösning med lågare kostnader. Det finns ju så en orderplaceringskostnad där du beställer många och färre med lågare kostnader. Det finns också sagt så att det finns billigare lagerhållsupplägg. Så det som bestämmer det är när summan av dig blir minst möjligt. Och då ser du här att han väljer alltså då färres utsalgspunkt och för att styra transport.
Och så kan du då kika på den andra figuren själv, som är 2,6. Men det som är 2,7, den ger oss följande lösning. Du ser att de kostnader du har som är fasta för två olika produkt varierar. Det produkter som har låga fasta kostnader vill ha mer exklusiv eller dyrare transport, det som kallas premium transport, så att det vill kräva stadigt stigande kostnader. Mens det andra som har väl koncentrera sig om att ha ett stort tillbud med fasta kostnader, så vill det vara så att de extra kostnaderna du har för att följa upp ett sånt lager är lågare. Du kan ha alltså en lågkosttransport. Det är alltså dyrare, men det är billigare transport. Och då ser du att in till 5000 eniga så vill du välja den. Så betyder det till detta att du har färre lager men dyrare transport. Utöver det där så vill du hellre välja att ha flera lager eller högre kostnader och billigare transport. Så det är när de kombinerar. Så det som jag säger är att inte i viss mängd så vill det vara så att du prioriterar och nå flera kunder från färre utsalgspunkt och hellre bruka en dyr transport för att nå det. Visst du har många kunder, mer än 5000 här, så vill du hellre ha flera utsalgspunkt men billigare transport ut till kunden. Och det är det han prövar att säga, och så blir det med bilomsättningen i 2,6. Då man går tillbaka till hack som jag hade med. Ja. Vi kunde ha sett på Antonov Airlines döme, men där kan vi hellre vänta till nästa gång. För man måste säga bitterligt om nyvinning och ny teknologi. För det är helt tydligt att det är det som har skapat grundlaget för mer handel och därmed mer logistik. Och det betyder alltså att det att laga ett nytt produkt, antingen du lagar det helt nytt, ny teknologi, eller du bara utvecklar det, så har det skapat ett grundlag för att sälja produkter mer än förr. Och då ser man att blomsterdöm är att ny teknologi är rätt och slett det som tänker bara på färsk, eller blomstern som gör han färsk, eller han framstår som färsk. Nyvinning, det är kort och gott att du brukar en annan transportform. Du har alltså ett fly som flyger med lediga passagersäten och så utnyttjar du den kapaciteten som ligger där. Så ligger en ledig transportkapacitet och så kan du då utveckla ett transportupplägg eller ett logistikupplägg så utnyttjar den. Och det du får då är att teknologi som blir utvecklad, och det kan höras lite pussig ut, men mest sannsynligt, hvis någon spör dig kan utveckla ny teknologi, stora sällskap som är privata eller små som är offentliga institutioner, för exempel kalla en högskola i Møre og Romsdal, så tror de flesta av dem ville tro att mesteparten av ny teknologi är utvecklad i stora privata sällskap. Och då rister jag på huvudet och säger nej. En god del av det som sker på teknologiutveckling sker i små institutioner som är offentliga. Jag tror att om du söker på internet så vill du finna ut att det är inte ett privat sällskap som utvecklar det helt enkelt. Och jag tror det samma gäller e-post, så det är säkert sänder minst en till mig för veka om det. Så är det utvecklat inte av stora privata sällskap. Och hvis det har god tid i löpet av kommande veckan, så kan du tänka, vad är det som gör det? Och då kan du koppla upp mot det här. Så det gör att det stora sällskap, privat ägde, som dominerar sin sektor, inte har intresse av att utveckla ny teknologi. För det hade jag inte tänkt på före spåren av, vill jag tro. Vad är det som gör det? Att dessa stora sällskap vi har, för exempel, som är privata, har minst intresse av att utveckla ny teknologi.
Så ska jag spola igenom upptaget och så ska jag komma på spörsmålet nästa gång och ska du få svar med nästa anledning. Men det du har fått då är alltså ny teknologi. Den är billigare, den är lättare tillgänglig för många fler. Folk tränger inte ha väldigt god råd för att få fatt i den. Och den kan brukas på många nya områden. Och det enklaste är den där, som är en PC. Eller, hvis du kopplar dig upp mot fjärnsynet, så är en fjärnsynskärm. Och när jag ser fotboll hos naboen min, så har han en stor skärm. Jag tror han betalte cirka 8000 för skärmen. För en genomsnittsföreläsare på högskolan i Molde så vill jag tro att det där är kanske knappt en fjärdedel av månadsintäkten. Hans första fjärnsyn köpte han för cirka 2500 han sa. Alltså för minst lika billig fjärnsyn idag så det han köpte på 70-talet. Och då brukte han, jag tror han sa, halva årslön i sig på att köpa sig ett fjärnsyn. Jag måste checka om han var halva årslön, men i alla fall var det dyrt. Så då kan jag säga att teknologin har blivit billigare. När den är billigare så blir den mer tillgänglig för flera. Och det betyder att du tränger inte ett extremt god råd för att köpa dig den teknologin du tränger. Och det betyder att du har fått en teknologi som är tillgänglig för många. Och de som lagar den teknologin, de ser ju omedelbart att jag önskar flera kunder. Och jag önskar mig privata kunder, de som betalar det själv, för det är flera än offentliga. Och därför så har du fått en teknologi som kan brukas i logistiken av den enkelte kunde. Och det betyder att sällskap som säljer ett produkt kan överlåta till kunden själv och göra jobben. Så när jag köper mig en IKEA-möbel av ett eller annat slag och rotar väck instruktionsbiten som är ofta på ett A4-ark berättat två gånger så det är på en, två, tre, fyra sidor, så kan jag gå in på nätet och finna den samma. Så jag tränger inte vara tappt hvis jag inte finner instruktion. Jag kan säkert, hvis jag letar på rätt plats, få till och med visuellt visst hur jag ska göra jobben när jag sätter igen med två skruvar. Och den här sängen som det borte är förhållandevis ustödig på benen, så kan jag gå in och få svar på vad jag har gjort fel. Så det är kanske det mest avgörande som har skett. Och då kan det vara grejt att gå tillbaka till när denna högskolan här blev öppnad, inte detta bygg men avobygge. Då snackar man med 93-94. När vi satt i det stora auditoriet för att knyta stopp mot det som heter WWW, World Wide Web, och det tog cirka 3 minuter till det de gav på satet. Men visst man hade varit heldig så var man knyta upp mot en server en eller annan plats långt borte. Var långt borte, men det fick ju inte kontakt, så det är möjligt att de hade rätt, men inte. Men det var alltså starten. Då hade de alltså en möjlighet att gå ut på nät, men det var inte så att du kom raskt ut. Och det var inte många nätadresser du trängde att leta efter, för det var väldigt få som brukte nätet. Men då hade vi, så vitt jag vet, fått sms. För då hade Nokia utvecklat sin mobiltelefon där det inte bara ringde. Men i stället för att ringa, när inte folk svarade i andra änden, kunde du sända en liten melding som då heter sms. Som är egentligen sendemeldingssystem på norsk, sms. Och på den tiden så var ingen som visste vad en app var. Kort och gott för att det är en applikation som du knyter upp mot ett existerande softwareprodukt du har. Och som gör att när du ska för exempel ta bussen. Jag vet inte om vi gör det i Ålesund, men du kan i alla fall ta bussen. Så kan du bara rätt och slett bruka mobilen din till att köpa dig biljett. För inne på bussen så måste du betala 30 kronor extra hvis du köper biljetten i bussen. I Oslo så måste du köpa biljetten på Narvesen, ska du få den billigaste versionen. Men du kan alltså då bruka mobilen. Så du släpper att göra något som helst. Du kan bara bestämma dig plötsligt för att ta bussen. Det kan vara långt till närmaste Narvesen kiosk. Det kan vara sådant att du inte har kontanter på dig. Men du har kontanter på den konton som knyter upp genom appen till. Så det är fördel. Så det är mycket enklare att företräda en transaktion
Og en transaktion må det føre til at de skal drive handel. De må en, først bestille varer, og to, de må betale, og enkelte av oss ønsker å følge varer på vegen helt frem til de dør. Det var ingen som hadde bærbare PC-er, men vi hadde noe som et digital, tror jeg kaller seg, som lagde en såkalt mini-maskine, og så i stedet for en liten PC, så kaller det en mini-maskin. Og bærbare PC-er ble etter kort en mini-maskin. Så de som lagde det merket som høgskolen brukte på slutten av 80-tallet, er det som endte opp som bærbare PC-er. De som brukte nettet, de gikk ut på internett. Ja, det finnes altså selvsagt et intranett, som et internt nett, og på høgskolen hadde vi et sånt nett, men nå bruker vi e-post. Så i stedet for at jeg ringer en kollega, eller stikker innom kontoret til en kollega, så sender jeg en e-post. Alt dette har gjort at det er mye enklere å drive handel. Det er mye enklere å drive handel over grense, og i og med at du handler over grense, så var det mer internasjonal logistikk. Og da får du 3PL og 4PL, som er såkalt tredjepartslogistikk og fjerdepartslogistikk. Og det betyr at de som står for logistikkavviklingen din, for å kalle det da, de er en del av selve prosessen. Så tredjepartslogistikk vil sannsynligvis være at du har et varehotell, at vedkommende eier en plass der de plasserer varen din i kortere eller lengre tid. Vinmonopolet bruker et varehotell i Oslo for eksempel, så gjør at de trenger ikke ha lager på Vinmonopolet, men de rett og slett når produktet er ferdig, ut av produksjonsområdet og inn på en plass der det kan fraktes videre ut til kunden. Du slipper å gjøre alle oppgaven selv, for å si det sånn. Men det vi sier da er at da får du den konsentrasjon med færre og store selskap. Men, det var der jeg skulle få lov til å bruke en veka på og tenke på, veldig mye av teknologiutviklingen skjer i små selskap og gjennom offentlige institusjoner. Og hva som gjør det da, skal jeg få lov til å bruke noen dager å tenke på. Det som skjer ofte da, er at hvis teknologien fungerer, og de små selskapene står for testperioden og prøver det ut. Hvis den fungerer, så er den attraktivt å kjøpe opp, og da kommer de store selskapene inn. De har utviklet teknologien, når den viser seg å fungere, så blir han kjøpt opp av store. Det finnes flere eksempler på norsk teknologi av den typen der. Også når det gjelder operativsystem for PC. Det gjør rett og slett at de tester ut et annet system. Når det fungerer, så blir selskapet interessert. Så det som drev med e-post og internett til vi gjennom med, var ikke de store selskapene, men de små. Så ser de store selskapene at dette her blir en attraktiv arena å opptre på. Denne og den da, og så kjøper de seg inn og skaffer seg den teknologien i stedet for å utvikle den selv. Så de leter de andre ta risikoen for å selv nytte godt av den. En del selskap slår seg sammen med de små, altså de leter de små gå inn i det store selskapet, og det er da alternativet til å kjøpe. Og det nevnte vi i sted når det gjelder internasjonal etablering. Du kan kjøpe opp lokale selskap, eller du kan samarbeide med lokale selskap. Og da nærmer vi oss slutten. Og da skal det være at det er noe sånt som 5-6 minutter. Men da tenkte jeg skulle avslutte med å si, det husker sikkert torsdag i forrige veka i Ålesund. Ikke sikkert husker at det var på en forelesning, men vi hadde en forelesning der siste veka. Da nevnte vi GSM som teknologi. Og i dag så tenkte vi, altså, det har allerede snakket om det, så tenkte vi i dag skulle snakke om Expo. Og så er det et spørsmål, hva er Expo? Jo, det er egentlig en viking som dukket opp i Ulsteinvik en dag, og så sa han at de ønsker å bygge en båt som ser sånn ut. Fremme her har de et skal man kalle det, et operativsenter. Og så kan de da ha en bau, så det heter på en båt. Da var det en eller annen sydmørk som tenkte så, la oss lage en bau som ser sånn ut.
Hvis du går ut og ser vikinger, så ser du at dette her ser ut som øksi på en viking øks. Det er derfor Expo. Hva som er fordelen med Expo er rett og slett at det er en veldig skarp front, med en forholdsvis rund design rundt, som gjør at du en går raskere, og det er det viktigste. Det er et lite problem, det man ikke snakker høyt om, det er at på grunn av den der, så blir stabiliteten den veggen litt mindre, men den går raskere. Og hva for det er viktig at den går raskere, er rett og slett at da sparer du kostnader. Går den raskere og du sparer kostnader, så blir den interessant for andre enn bare norske selskap. Så Expo som konsept blir da mulig å selge internasjonalt. Hvorfor må det selges internasjonalt? Er at det er stort nok til å betale for det det koster å utvikle selve tankegangen i Expo-systemet, som er en teknologi eller en innovasjon. Jeg tror da at de gjør det sånn. Så hvis jeg går ut og ser på nett, så min favoritt er den som heter Seven Viking. Den er eget av et rederi som ikke er Sunnmørsrederi, og Subsea 7, som er et offshore-selskap som opererer installasjoner på botten av havet. Hvorfor er dette her et internasjonalt marked for? Er at denne kan være i Nordsjøen. Han kan være utenfor Brasil. Han kan være utenfor Nigeria, selv om det mest olje på land. Han kan være utenfor Angola. Og han kan være utenfor Kina, som gjør at Kina handler mer og mer med Norge. Markedet er stort, for at det de har gjort med subsea-teknologien, er at det står ikke en plattform her. Jeg tror vi prøvde å tegne en sist. Installasjonen er styrt og plassert nede på botten, og mye enklere å håndtere, både mens og etterpå. Derfor kan du si at ny utvikling og ny teknologi som typen Expo vil være et eksempel på at hvis du gjør det da, så er det vanskeligere for andre å utkonkurrere deg. Og det viser da, hvis du ser BBC-programmet litt lengre, på hvorfor Nokia får problem. For det har ikke sin eksklusive teknologi som verner deg og deres kunder, eller hindrer deres kunder å skifte over til konkurrenter. For Nokia valgte å konkurrere på pris, og det er aller lettest å kopiere. Og det finnes større land med større marknader enn Finland når det gjelder mobiltelefoner. Selv om Norden har veldig stor bruk av mobiltelefoner, så er det veldig få. Og det får jeg si, hvis det noen gang starter et selskap skal konkurrere internasjonalt, og det må velge mellom to konkurranseparametre, så må de velge den siste, nemlig teknologi. Ikke tenk på å bruke pris. Da får du problem, for det er lettere å lage en billigere versjon av det enn en eksklusiv versjon av det. Og grunnen er kort og godt at det er lang tid. Den må utvikles, den må testes, og det må vise at den fungerer. Og grunnen til at Apple eksisterer som eksklusivt produkt er jo teknologien. Grunnen til at Expo ikke har konkurrenter er at du har ikke den tilsvarende teknologien. Og den teknologien som Expo er, gjør at du får raskere transport. Større fart. Det betyr at du kommer lengre på samme drivstoffmengde. Sannsynligvis er det enklere å manøvrere, og det du vet om et sånt subsea-element som skal ned på havbotten, er at det bør være forholdsvis presist. Og jeg tror det er sånn at du kan sitte oppe på et Expo-fartøy og holde deg i posisjon ved hjelp av satellitteknologi, så gjør det at du beveger deg sannsynligvis ned mot bare centimeters avstand. Så det betyr at det er lettere å få ting på plass på botten, kort og godt. Og det betyr at du får mer presis og mindre tidkrevende operasjoner. Og tid koster, eller så reiter på norsk tid er penger, og dette er det penger. Så det får altså en helt ny type skip. De er utviklet på Sunnmøre. De er vanskelig å kopiere,
på samma måten som stresslös, men det är lättare att kopiera stresslös som har existerat i cirka 50 år än Expo som har existerat i 5-6 år. Men kanske det allra viktigaste att se med er på Sundmøre är att du får laga en trepptrappstol som är ett speciellt design som är speciellt välägnad för akkurat där du lagar, nämligen stolar. För det är en egenskap de flesta av oss är att när man föddes som är små, när man växer upp så blir man större, och växer man långt nog upp så blir man stora. Och det betyder att den stolen du ska sitta i när du är liten må ha ett bord med en plata och sitta ben i på för du når inte ner till golvet. Och när du är stor nog så fjärnar du den sista, så sätter du bara på ena plata och kan ta väck den andra. Och du kan göra det själv och kan göra det från dag till dag om nödvändigt, visst du växer speciellt fort. Och så kan du spöra, är det så rart att du kör på Sundmøre? Nej, varför inte? De har ju gjort det för. Och de har gjort det för och det har varit vällucka, så jag tror, nej, varför inte? Men för att finna det ut så måste man dra på exkursion och spöra det. Och då har jag då antyda tre reisemål, har jag inte det? Cykelven och stresslös, tripptrapp och Stokke och Expo och Ulsteinvik. Men det är möjligt att det blir lite för långa avstånd, så logistiken man måste diskutera, eller transport om du vill. Det var det. Som jag sa, vi ska ta kika på upptaget från den förra timmen. Låt mig nu checka att ja, här var det batteriet, så denna föreläsningstimmen är hel. Men visst det visar sig att lyden ramlar ut på den förra, så ska jag pröva att laga en kort version av dig, den sekvensen som manglar, så att det får den senast på onsdag, tror jag. Då får jag säga tack för att du stack in dem och kikte på. Jag sa sist att du måste ordna med popcorn själv. Jag har ordnat med vaffler, men på grund av allt tekniska problem fick jag inte äta det. Så det är alternativet. Så tack för nu. Och så blir det en ny föreläsning på den här måten nästa måndag. Samma tid, samma stad, förhoppningsvis. Så ha en god dag och en god helg, som jag brukar säga.